Hejsan! Såg ni bilden som vi visade i tv-rutan före programmet? Ja, i så fall, då såg ni Erik och hans fina nalle. Och Erik, det är honom vi ska få träffa i 16:30 idag. Erik, han bor på ett ställe som han kallar för Mysiga magasinet. Det är en stökig men trevlig plats. Och särskilt trevligt, ja, det blir det när alla hans fina grannar kommer att hälsa på. Erik, han är inte särskilt praktisk och det är kanske därför som det är så stökigt hemma hos honom. Men han är nyfiken. Och det är ju bra. Jag sa att han inte var särskilt praktisk och då menar jag att till exempel om man ska baka, då blir bullarna ofta alldeles vidbrända. Och ska han spika upp en tavla, ja, då slår han sig nästan nästan jämnt på tummen. Men som sagt, han är nyfiken och det är ju bra, för du får ju han och alla ni som tittar på lära er en massa nyttiga saker. Nej, vad väntar vi på? Vi startar programmet. Jag heter Erik. Jag bor här i Mysiga magasinet tillsammans med Nalle. Och så har jag grannar också. Här dockorna. Och här Susanna och barnen. Nu ska jag bara gå och posta det här brevet. Jag har bara en sko. Och nu får jag gå via en skoaffär också. Kanske blir lite hårt med bara en sko. Det kan göra lite ont. Jag tar cykeln istället. Aj. Goddag. Hej. Vad kan jag stå till tjänst med? Ja, jag vill ha gymnastikskor. Gymnastikskor, ja visst. Vilken storlek har du? 42. 42. Du, om du är snäll och sätter dig på soffan där borta så kommer jag genast med ett par. Tack. Då ska vi se här. Gymnastikskor var det. Ja, just det. 42 står det där, ja. Ska vi se.
Den här, de är lite... Men jag förstår inte det här. Det står ju 42 på kartongen. Ja, men ja, de är inte vita heller. Nej. Man kan kanske ta den till nallen. Men den här är inte heller. Du, nej. Riktigt. Det är bra det där, nej. Men vad är det här då? Här är det ju vita. Jo, den här... Kanske inte riktigt den modellen. Nej. Nej, inte det här. Nej. Nej, de passar inte heller. Den här är heller inte vad jag har tänkt mig riktigt, men... Riktigt, men du, jag får väl gå ut kanske en gång till och titta då. Det måste ju finnas fler. Ja, ett ögonblick så ska vi bara se. Bara sådana där vita, vanliga. Liksom. Vit. Svart. Och sen var det röd. De ska... Brun. Vit vill jag ha. Vit! 42 är det. Jag tar dem. Jaha. Sen var det brev. Sån. Hej då. Sen går brevet vidare till posten för sortering. Där var någonting rött. Titta. Där är mitt brev. Såg ni det? Här jobbar Anne-Marie. Hon tar emot posten och sorterar den. Efter det postnummer som står på kuvertet. Här är bror som tar emot posten. Han är brevbärare. Det är han som ska dela ut den. Och titta vad mycket post. Hur kan man hålla reda på allt det här? Gatorna cyklar han på varje dag. Tittar han på gatunamnet och numret. Sen numret på huset. Man får ju inte sätta posten i fel låda. Brevet som jag skickar. BB avdelningen 16.
Sara. Hon är bara en dag gammal. Det här är Johan. Han är så trött, så trött. Och Ville, han vill inte visa sig alls. Längst bort ligger Kalle. Nej, det här var Lotta som har tappat sin napp. Och det här är Kalle. Svårt att hålla reda på alla. Hej Linda. Hej. Här kommer jag med ett brev till dig. Titta, vad roligt. Och lite blommor. Det är en kompis som heter Erik. Vad skojigt. Ja, lite dricka tog jag med. Ja. Vi har det. Vad bra. Varsågod. Tack. Hur mår lilla fröken då? Det är bara bra. Hon blir så hungrig snart. Ja. Då så det ingenting här. Nej, tack ska du ha. Mm. Tänk vad många barn det finns. Hon varje dag föds det nya. Här är Ville igen. Åh, han vaknat och vill synas. Jag förstår fortfarande inte hur man kan hålla reda på allihop. Det här är Hanna. Hon äter tillsammans med mamma. Det var de som jag gratulerade med mitt brev. 492 står. På Hannas och på mammas arm. Ja, just det. Vi kanske borde ha sådana där band vid mig. Så att man ser att vi hör ihop. Jag gör sådana här. Kommer du ihåg den där gången när jag glömde dig på bibliotek? Och det tog jättelång tid innan jag fick dig tillbaks. Och innan jag fick dig tillbaks så måste jag beskriva hur du såg ut. Jag sa att du ser ut som en vanlig nalle. Men att du doftar gott. Sen om jag sätter på dig dina kläder, då vet jag säkert att det är min. Vad är det? Brandkåren. De här killarna är brandmän. Deras jobb är att släcka bränder. Det måste göras fort. Fast nu sitter de och tar det lugnt. Och fikar. Men man vet ju aldrig när det kan komma ett larm. De måste alltid vara beredda. Stort larm, lägenhetsbrand, Vattenverksgatan 7. Nu var det dags. Lägenhetsbrand, Vattenverksgatan 7. Vad är det för namn? Det är min. Vad är det? Det där är min då. Det är din, det är min då. Du har min strumpa. Min hjälm, vad har vi den?
Nej, nu får ni snå, nu sticker vi. Alla var ju inte lika snabba. Och inte hade de samma ordning heller. Blom inte hjälmen nu. Nu gäller det att släcka så fort som möjligt. Äntligen kom de. Var har ni varit någonstans? Ni kom ju alldeles för sent. Vi har ju släckt och vi är på väg att åka hem. Och hur har ni klädseln? Du har hjälmen bak och fram. Kan ni inte klä er ordentligt på utryckningar? Mina stövlar har han. Oj, vad knasigt. Vilken tur att de inte alla hade samma oordning. Då hade ju huset brunnit ner. Och de hade aldrig hunnit släcka branden. Förresten så tror jag att det bara var en övning. Nej, men titta nu på dina kläder. Det är ju precis samma ordning med dig. Vänta, så ska jag ordna det. Vad tittar du på? Tycker att jag är slarvig. Det gör väl ingenting. Det är inga hus som rinner ner för att jag är lite slarvig. Och så, du tänker på den där sången som jag skrev. Jo, jag skrev en sång till mina grannar. Den blev lite lustig. Jag hade så många sånger i huvudet och så kom de plötsligt alla på samma gång. Och det blir kanske lite konstigt. Thank you.
får du sluta titta på mig så där anklagande. Ja, ja, ja. Jag vet att du tycker att det är dyrt att köpa nya skor bara för att det slarvar bort de andra. Är de rätt snofsiga, de här? Nej, det är de inte. Ja, ja, jag ska städa. Fast jag tycker att det är det tråkigaste som finns. Börja med klädskåpet. Man kanske kan hitta någonting roligt under all röra. Ja, då går jag och sätter på tvn istället. Tittar på den så länge jag städar. Hej på er allihopa och välkomna till eftermiddagens barnprogram. Vi har besökt en lantbrukare och han ska berätta för oss om alla sina djur på gården. Hej! Idag ska vi få träffa John som är bonde. Han har massvis med olika djur här på gården. John, vilka djur tycker du att det skulle vara skojigast att visa oss? Ja, skojigast då. Skojigast. Jag vet inte vad ni tycker är skojigt, men... Ja, det har hänt en del underligt här den senaste veckan. Djuren är inte som de ska. De låter underligt faktiskt. Ta tuppen till exempel. Hör du tuppen? Nej. Ja, han låter inte som han ska, men det förstod inte du. Du är ju från stan. Ja, där ser ni, så tokiga de har blivit. Konstigaste jag sett. De blir tokiga allihop. Roligare grannar än tv. Jaha, nu är dockorna i farten också. Jag förstår inte vad jag har gjort utav min uppfinnarbok. Jag hade den ju här förut. Kanske den ligger i skräpkorgen? Nej, inte i skräpkorgen. Kanske den ligger under sängen hemma? Nej, jag får nog fråga Erik. Erik kanske vet vad det är när jag träffar honom. Det var förskräckligt.
Jag blir snurrigare och snurrigare för varje dag som går. God dag, professor Snurr. God dag på du lille Valdemar. Vad är det med professorn? Vad letar professorn efter? Jag kan inte hitta min uppfinnarbok. Vad professorn är slarvig. Om professorn ställer sin bok i bokhyllan, då vet han var han har den. Ja, det har du rätt i. Den kanske ligger i väskan, får jag se. Nej, men det var en faslig oordning professorn har. Jag slänger det i sopkorgen, så där ja. Och det var förskräckligt så mycket skräp. Så där ja. Jag ska gå ut och titta, professor Snurr. Kanske jag kan hitta uppfinna boken. Professorn kanske har tappat den. Vad snäll han är, Valdemar. Ja, jag kanske har tappat den någonstans. Jag kan inte förstå vad jag har gjort utav den. God dag, professor Snurr. Vad letar professorn efter för någonting? God dag, lilla kängurun fru Krick. Jag letar efter min uppfinnarbok. Jag vet inte vad jag har gjort utav den. Ja, professorn är då för slarvig. Den har jag hittat utanför huset, vid den stora granen. Och nu har jag stoppat den i min ficka, för jag håller alltid ordning. Får jag se? Nej, titta! Det är ju boken! Tack snälla, rara kängurun Kricke! Och jag blir så glad! Nu ska jag försöka att lägga den på ett ställe så jag vet var jag har den. Och professorn, får jag hjälpa dig? Vi stoppar den i din väska nu. Och se så, ställ den nu i bokhyllan när professorn kommer hem. Jag ska slå igen väskan, så där ja. Det är sånt här jag kallar för ordning. Ja, jag ska bara sätta mig i höt och läsa i boken och jag kanske ska uppfinna någonting. Oj, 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 oj. En sån professor. Jag undrar var kängurun tog vägen någonstans. Och här kommer hon. Ja, jag hittade professor Snurrs uppfinnarbok. Han hade tappat den ju. Ja, vad bra, fru kängurun. Då tycker jag att du och jag kan gå hem till mig och ha lite kalas. Men hur ska vi kunna göra det? För titta vad jag har här. Nej! Och det är ju min nyckel. Ja. Vi kan ju inte komma in om jag inte har nyckeln. Har jag tappat den, så slarvig jag är? Tack snälla rara fru kängurun. Har du satt ett band på den? Ja, häng det kring din hals. Åh, jag ska försöka sätta den kring min hals. Oj, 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 titta, så fint. Ja, det är för att vi inte ska tappa den. Och nu ska du få en riktig kram utav mig, fru kängurun. Här får du. Du har rätt, Nalle. Det är bättre när det är städat.